Jag tycker om att röra på mig och det har jag nog alltid gjort. Jag gillar nya utmaningar och försöker inte se problem med saker och ting. Och det var nog det som fick mig att flytta till Åre. Och så självklart skidåkningen. Jag har alltid sökt någon komplement till min rullstol. Och när jag sätter mig på min Segway så känner jag samma frihetskänsla som jag har när jag åker skidor. Det som är speciellt med den här sitsen är att personen som sitter kommer upp i stående personers höjd. Den får mig att känna bekväm att promenera bredvid en gående person och jag kan föra den fram utan att behöva tänka speciellt mycket. Den är väldigt lätt manövrerad. Jag har full kontroll över den säkerhetsmässigt med att jag kan viktfördela min kropp med en glidfunktion jag har på sitsen. Det som också är speciellt med det här är att vi kommer utveckla det till olika personers behov. Vi kommer kunna specialbygga den till beroende på vad personen i fråga har för sorts handikapp. En av fördelarna med den här sitsen är ju att jag hänger med mina vänner. Och det är fantastiskt härligt när jag kan klara det själv och inte behöver be om hjälp hela tiden. Målsättningen för mig är att fler ska få tillgång till den här sitsen. Och för den har verkligen förändrat mitt liv och min familjs.